Vad trevligt att vara här. Trevligt att se så många som har kommit hit. Och jättekul att få sjunga här med Per Björk Trio. Så vi bara kör, tycker jag, helt enkelt. Vi fortsätter med en låt som heter I've Got the World on a String. Och det är väl ungefär som jag tänker att jag ska må under kvällen här. Jazzklubb, Kristina Gustafsson, Per Björk. Mm. Första fråga, hur ofta får ni tillfälle att jobba ihop? Ja, några gånger per år är det. Ja. Det är 4-5 gånger per år kanske. Du som är expert, vad säger du om Kristina? Oerhört duktig. Ja, tycker jag. Sensibel. Och du Kristina, vad säger du om Per? Och det, jag skulle vilja säga det samma sak faktiskt. Vad väldigt svängig dessutom, väldigt ja, liksom groovy. Mm. Idag har du inte riktigt den vanliga sättningen, Per. Nej, vår trumslagare Gunde blev lite dålig så vi fick blixtinkalla Jesper Kviber. Det var genom Kristina vi fixade. Så det... Inget dåligt alternativ. Nej, jätteduktig kille. Nybliven stipendiat, Armstrong-stipendiat har du också. Ja. Du Kristina, förklara varför alla duktiga jazzsångerskor, inte alla, men många kommer ifrån det goa Värmland. Det goa Värmland, ja. Mm. Det är väldigt svårt att förklara egentligen, tänker jag, för det, jag håller med, det är många därifrån. Mm. Eller också är det så att man bara tänker på dem när de är därifrån på grund av Monikas starka input, eller vad man ska säga. Men jag tror att det är så, man är väldigt påverkad av förebilder i hela världen. Liksom. Man kan se att det kommer en massa basister som sjunger nu efter det här Esperanza Spalding. Eller, alltså jag vet, man behöver inte så många för att det ska liksom bli, ge lite mer smak. Mm. Och familjen Gustafsson växte upp två duktiga jazzsångerskor. Mm. Du och syrran Rigmor. Ja, precis. Konkurrerade ni med varandra? Nej, det gör vi faktiskt inte. Vi får ju frågan förstås ganska ofta. Men jag tror, dels är det faktiskt 4 års skillnad på oss. Vilket är kanske mer än man tror, nummer ett. Men också ganska bra att om det vore 2 år kanske det skulle ha blivit mer konkurrens på något sätt. För nu har det alltid varit en... Man har inte hamnat på samma gymnasium, man har inte hamnat på samma högstadie så där, genom åren. Det kan vara en förklaring eller också. Kan det bara vara en förklaring att vi inte har den tendensen? Mm. Eller något. Hur kom sången in i era hjärtan? Fanns det i familjen? Nej, det gjorde det inte egentligen så. Vi hade en... vår mamma dog när jag var 3 och Rigmor var 7. Och en brorsa också som var 12. Och pappa var ju bonde så att han gav en gitarr till oss som vi fick spela på istället för att vara vuxet sällskap på något sätt. Det låter ju väldigt... Det är ju tragiskt på många sätt så. Men det fanns något väldigt bra med det för att vi började experimentera själva. Och sen hade vi en fantastisk musiklärare som just introducerade jazz utan att vi visste att det var jazz. Han bara sa, lira lite på det här. Och så gjorde vi liksom det, både hon och jag. Så därför fick man in det. Men sen var det bara Queen och rock'n'roll fram tills långt fram. Sådär. Finns det något som skiljer dig och syrran Rigmor emellan när det gäller repertoar? Ja, alltså, nummer ett är vi liksom... Ja, alltså, hon, ja, jag tycker ju förstås det. Men för gemene man så kanske man låter åt liknande håll i alla fall. Att det är samma
vad ska man säga, genre så. Men hon är lite mer huvudklangsbaserad. Hon är... det är jättesvårt att ta på skillnaden. Men jag tycker absolut att det finns saker som skiljer oss åt, ja. Men det är det väldigt lätt att sjunga tillsammans med henne. Ni jobbar ju båda professionellt idag. Ja. Och du jobbar också som musiklärare. Mm, precis. Mm. Men ni är ofta ute på turné? Ja, vi har varit mycket på turné. Vi började med att vi hade en konsert i Värmland årligen. Liksom, och då var det enda vi gjorde. Mm. Men sen utökar vi faktiskt det. För att de här turnéerna är så otroligt trevliga att göra faktiskt. Det är kyrkoturnéer på sommaren. Och det är så kul att sjunga ihop också. Så att vi gjorde så att vi kör på sommaren 10-12 gig minst ihop. Mm. Och Per, du har hållit på länge. Ja, det får man väl säga. På amatörnivå får jag väl säga. Okej, jag har jobbat som proffs också. Får man säga semi-amatör eller semi-proffs? Okay, eller ni är väl proffs? Jag hade ju musik som heltid till jag var 40. Men sen tröttnade jag ett tag så då la jag av helt och hållet sen jag började igen. Ni hör hemma i Mellansverige? Ja. Askersund. I Närke? Närke, yes. Du bor i Askersund, Gunnar som spelar bas. Ja, Örebro. Han bor i Örebro. Mm. Och Gunder som normalt är med. Också Örebro, i Glanshammar strax utanför. Hur länge har ni fungerat som trio? Ja, vi pratar just om det. Jag tror att det är över 25, vi kan säga att det är 25 år i år. Mm. Till och från i olika konstellationer. Alltså. Har repertoaren ändrats? Ja, det har de väl gjort i och för sig. Vi har nog hela tiden hållit oss i den här mittfåran med gamla kända The Real Book. Jag har förstått att ni är väldigt uppskattade också som just komptrio. Ni har ofta solister med som sjunger, stämmer inte det? Ja, då, det har vi lyckats med. Kan du ge några namn? Ja, det är ju Kristina naturligtvis som vi jobbat mest med. Sen har vi ju Peter sjunger ju också. Vi var ju här sist för 1,5 år sedan. Sen har vi varit med Taros har vi gjort ett antal jobb med. Från Borlänge? Från Borlänge, ja. Annars tror jag inte vi har haft några fler sångerskor faktiskt. Så vi har haft instrumentalister. Ja, det var värre kan man ju säga. Han sjunger ju lite grann också. Han har varit med och tar över mitt pianospel ibland. Så jag försöker hålla honom till trombonen. Håller ni till trion eller kan den vidgas? Ja, vi håller nog till trion tror jag. Ja. Och sen är det kul att jobba ihop med olika människor. Och vi jobbar ihop med inte bara jazz utan vi kan ju kompa körer och lite med lite jazzinfluenser kanske. Till ett sånt här gig som ni har på Falu Jazzklubb, hur mycket hinner ni liksom känna varandra på pulsen? Särskilt som det är en ny trummis. Ja just det, precis. Men jag och Jesper hade ett gig nu för någon vecka sedan hemma i Stockholm och då så visste vi också att det kanske Gunde känner att han är lite trött. Och då så hade vi delar av den här repertoaren på det gigget. Och sen så är det ju mailkontakt fram till att man avsätter tid för att repa innan gigget ofta. Om man just är i olika städer och så. Men sen har man ju repertoaren inövad sen förut. Men vi har några nya låtar idag. Mm. Och som värmländska säger förstått, det ordnar sig alltid. Det ordnar sig alltid. Ja, men det är klart, det gör det när de är så bra på att spela såklart. Alltså det är väldigt tryggt helt enkelt. Ja. Jättekul att ha er här. Det är... Det är kul att få vara här. Ja, men det är väldigt roligt att vara här. Ja. Ja. Jo, och jag vet också att lokalerna uppskattas och publiken uppskattar det. Det är lite sån där intim stämning. Ja. Jättetack. Tack så bra. Tack.